är i full gång här, eller Marquise i full gång här, med att göra marokkanskt mat. Och vi lärde oss alldeles nyss. Ja. Chermoula. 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 Och det är då en marokkansk pesto. Ja, exakt. Det är bra, det är viktigt. Ja, och den har du fått till fint här nu. Vad ska du göra med? Du har kyckling också. Ja, jag har styckat kyckling och jag jobbar alltid när jag gör grytor med hel kyckling, inte kycklingfilé. För att jag tycker att kycklingfilén kan bli lite för torr. Mm. Den blir saftigare om man jobbar med benet i och det får stå och dra och koka. Så att det jag gjort är att jag har styckat kycklingen i liksom så stora bitar som man vill. Man kan dela dem igen om man vill. Mm. Så nu kommer jag att marinera det här. Med den här chermoulan som vi gjorde tidigare. Oh, ja. Så nu har vi mixat ihop den. Då blir den så här. Och det är därför det är lättast att beskriva den som en pesto. Ja, den är lite lik sådär i konsistensen. I konsistensen, precis. Hur länge ska det där ligga och dra sen då? Det beror på hur bråttom man har. Men har man bråttom så kan man bara liksom doppa kycklingen. För det kommer ju ändå liksom koka tillsammans eftersom att det är en gryta. Mm. Men det man börjar egentligen då med att smaksätta, marinera kycklingen. Och sen så ska vi hetta upp lite olja i en kastrull. Och så kommer vi liksom lägga kycklingen i botten. För egentligen när man gör en kycklingtagin så lagar man ju det i en sån här den. Som den här konformade. Mm. Ja, om du lyfter upp. Så egentligen så bygger man liksom lager på lager. Men vi gör precis samma sak fast i en kastrull. Mm. All right. Så kan man laga lite mer. Det här är ju vanligt om man är i Marocko i bergen. Så har man det på liksom eld så. Och sen kommer vi gå i med potatis och så kommer vi ha... hela oliven i gröna oliver. Du kan inte berätta lite om de här citronerna som är så häftiga, som är inlagda. Ja, men precis, de är inlagda och när man använder dem så använder man liksom hela. Med skal, rubb och skal och allting, ja. Och det, om man tänker på det, nu blir jag lite kladdig här, men om man tänker på det oftast om man så här, vill ha citronsäst så ska man försöka undvika att komma in till vita för det ger en bäsk smak. Men när man har använt sig inlagda citroner så blir smaken rundare och det går liksom, man kan äta dem hela så här. Jag brukar ha dem i sant? Sallad. Kan du ta ett bett så här? Mm. Vill du smaka lite? Nej. Jag ska på en grej. Några sekunder. Nej, du får göra det sen. Men ni kommer känna det i grytan att det blir inte en lika, det blir inte bäst, inte alls, utan man kan ha dem i en sallad. Jag var på en restaurang för några veckor sedan, då gjorde de en burrata med en dressing på inlagda citroner, så det funkar väldigt bra. Och man kan äta dem hela sen när man har lagt in dem. Spännande, vi får ta en raincheck på dem en stund. Nu ska vi till köket, till Marquise. Ja, men det ska vi. Marquise, hon lagar inte julmat, för det har vi bestämt att det är vi lite trötta på nu. Utan det blir marokkanskt. Hur går det i grytorna? Jo, det går bra. Kycklinggrytan puttrar på. Ja. Och nu ska vi ska göra två vegetariska grytor också. En okragryta. Och det jag börjar med egentligen, och den är väldigt enkel faktiskt. Vi börjar med att fräsa upp okran. Sen kommer vi gå ner. Man bara fråga vad det är för något. Det är en frukt faktiskt som är väldigt vanlig i egentligen från början i Afrika. Mm. Och sen har den spridit sig och blivit också väldigt vanlig i Mellanöstern de senaste, det är inte den senaste fem åren, vi snackar om de senaste 100 åren. som innehåller, om man liksom öppnar dem så är väldigt mycket frön i så. Jättevanligt i Irak, de har en gryta som heter bamia som också är med okra. Mm. Gott. Mm. Ja, verkligen. Och vi kommer fräsa dem i lite lök som jag har hackat upp, vitlök. Och sen kommer jag riva ner färska tomater. Man kan använda sig av krossade tomater, men... Jag tänkte precis fråga, det är den lata vägen. Men blir det bättre när man gör sådär? Jag tycker det blir en annan smak. Och så går jag istället ner med lite tomatpuré eller paprikapuré. Men... För att göra det sötare, eller? Ja, för att liksom också förhöja tomater. Okej. Okay. Oj, nu bara rör jag runt här. Men hur lång tid sa du det där ska fräsa på dig? Det här är typ 10 minuter. Mm. Sen går vi ner med tomaterna, så ska det egentligen koka på rätt hög värme så att vi får bort liksom den metallsmaken från tomaterna. Mm. Men vi vill ju inte fräsa löken så att den tar färg, utan det ska bara få gottas runt i oljan. Mm. Och sen så kommer vi egentligen inte ha mer kryddor än paprikapulver, lite salt och peppar och sen färsk persilja som vi hackar med. Ja, vad gott. Det doftar ju helt. Ja, det är helt ljuvligt. Så det är ju bara ner tomaterna. Och sen är det egentligen färdigt att servera. Ja. Och så gör jag ofta. Och det kan man också tänka på att om man har tomater hemma och tycker att de här ser lite dåliga ut. Att det är väldigt nice att bara mixa ner dem.
Och ha dem i en spagetti köttfärssås eller en gryta i en soppa. Du behöver inte slänga bort dem. Det går att använda dem. De är som bäst när de är för mjuka att ha. Liksom. Du ska inte underskatta dem. Nej. Hur, de här är på burk, eller? De finns färska. De är frysta faktiskt. Okej. Det doftar lite som gurka, typ. Ja, de har en väldigt speciell doft. Det doftar inte supergott när de inte är tillagade. Fast det är någon gurka-inslag, eller hur? Ja, lite så här ethics. Ja, precis. Inlagd gurka. Ja, de är inte inlagda, men de är frysta. Mm. Okej, så det blir både kyckling och vegetariskt denna morgon. Ja, så vi kommer göra en okra-gryta och sen kommer vi göra en marokkansk grönsakstagin som är med pumpa, kålrot, morötter. Ja. Härligt. Underbart. Vi ska få äta. Jag redan kurra i magen. Nu ska vi till köket. Markis, stor och rör i grytorna. Det doftar fantastiskt ända hit i soffan. Marokkanskt. Ja, det blir kyckling och vegetariskt. Hur går det, Markis? Berätta, vad gör du nu? Det går bra. Jag håller på med den sista grytan som ska vara... Det är en marokkansk grönsakstagin som kommer bestå av pumpas och kålrot, jag var tvungen att kolla ner. Vad har jag för något? Och så kommer vi lite kikärtor i det, zucchini. Och det viktiga, precis som jag sa i början när man gör gryta, det är att jobba med lök, färsk lök, alltså gul lök och tomat och fräsa det. Och sen när vi inte gör en charmolla som vi gjorde till kycklinggrytan, den här pestoliknande, så är det viktigt att fräsa kryddorna innan man går i med alla grönsaker eller kött eller kyckling för att få ut aromerna och smakerna i kryddorna. Och det man kan ha är när det börjar dofta härligt så då vet man att då har det liksom öppnat upp och då kan man addera de grönsaker som man vill ha. Okej. Det är ganska, inte att det är slow cooking, men att det ska ju ta sin tid för att sätta smaken, eller hur? Mm. Det är ingenting man hastar fram där. Nej, och igen, en kycklinggryta behöver ju 45-50 minuter för att kycklingen ska bli klar. Men om man har 2 timmar så är det bättre att dra ner och låta det stå så här som vi har gjort nu. Den här kommer ju vara amazing. Det är bäst att det är så här man vill servera den. Men som okragrytan är väldigt snabb. Den behöver ju inte alls stå lika länge. Men där jobbar vi med smaksättningen från löken och vitlöken. Och från paprikakryddan. Men i en sån här gryta, det blir ju godare om det får stå och puttra. Men du, rotfrukter, det är en stor favorit hos mig. Hur tänker du där? Vad brukar du använda mest? Jag försöker jobba med det som faktiskt är säsong. Nu har det varit jul, man har mycket grönkål. Man liksom försöker jobba med det som man har hemma och det som är säsong. Kålrot, alltså sen har man ju sina favoriter såklart som finns. Och sådär. Ja, men kålrot är ju supergott och det är ju ett alternativ. Ofta så har man mycket potatis när man gör grytor, men kålrot är också har sån enorm smak i sig själv. Så att våga jobba med sånt, alltså inte potatis kanske. Nej. Det går ju också bra, men det känns mer som utfyllnad. Den här grytan kan man ju också servera i Marokko, serverar man ju den med couscous. Men man kan ju ha ris till, men man kan också bara äta den som den är. Och i Marokko så när man äter grytor så äter man ju det med bröd. Det är ju liksom den marokkanska gaffeln. Så jag fick feeling när det började dofta. Så jag har bakat lite bröd som vi ska äta med sen. Men du, är det någon rotfrukt som man ska passa sig för? Eller är det bara att köra på? Det är bara att köra på. Det som är viktigt att tänka på när man jobbar med zucchini. Att det är ju olika koktid. Zucchini är liksom, det ska nästan bara ner några minuter sen för att det är liksom, om man vill ha lite tuggmotstånd för att det inte ska koka bort. Så att det är viktigt att tänka på så här, okej, men morot tar lite längre tid, pumpar tar lite längre tid, kålrot. Ja, men vi börjar med dem så får det och sen går vi ner med zucchini. Just det, inte bara ösa ihjäl på en gång. Nej, precis. Och så blir det bara blaskigt kan man tycka. Sen så kommer vi också ha färska örter. Det jobbar vi mycket med både i Nordafrika och Mellanöstern och sådär. Och det är mycket koriander och det man kan tänka på när man använder koriander att smaken sitter faktiskt i skälken så att man liksom hackar ner hela så att man inte står och plockar som om man till exempel hackar ner persilja, då vill man helst inte ha för skälken är lite bäsk, men med koriander så sitter smaken i skälken. Då tar man rubbet. Rubbet. Är du koriander för eller emot? Ja, men alltså jag har blivit mer för. Jag har varit emot, men det har liksom börjat segla in igen. Ja. Jag är jätteför, men jag har också tvingat mig själv. Det är lite sådär vuxen smak, eller kan man kalla det för det? Men och det beror också på om det får koka en gryta så blir det ju en smak och äter man den rå som man gör väldigt mycket i det asiatiska köket så blir det ju en helt annan karaktär på det. Så det är
där också blir att det delar lite. Många säger, jag gillar inte det. Så bara, nej, men du har ätit det hemma hos mig 100 gånger. Men jag överåt det i Indien för många år sedan. Och sen dess har jag fått jobba mig tillbaka. Så att har du inblandat med något otrevligt? Det kan vara så, ja. Kan vara så. Det vill låta vara osagt. Tar vi en annan. Men brödet då, lite kort. Vad ska du göra med det? Alltså det är egentligen marockanskt bombröd och det heter chobz. Ja. Och det är med olivolja, jäst, salt, lite socker. Och sen har jag egentligen knådat ihop det och vetemjöl. Kan du bara lyfta snabbt så vi ser? Man blir nyfiken. Ja, men titta. Ja, där har vi. Får pensla dem sen och sen. Alltså, fantastiskt. Bröd. Jag skulle kunna leva på bröd. Ja, jag med. Nu, jag ska äta allt, visst. Det lovar jag. Berätta, Marquise, vad är det du har gjort denna morgon? Vad har vi gjort? Vi har gjort en vegetarisk okragryta med färska tomater och smaksatt med lite vitlök och lök och paprikapulver. Den här vackra skapelsen här. Mm. Sen har vi gjort en marockansk grönsakstagin med kikärtor, kålrot, pumpa, zucchini. Och sen har vi gjort det som vi började med i morse. En kycklingtagin med inlagda citroner och gröna oliver. Och till det lite marockanskt bröd som jag har bakat. Kolla här. Får man börja? Varsågoda. Smaklig måltid. Det får man. Ja. Är det någon speciell ordning man ska... Nej. Nej. Det är bara, liksom man lastar på allting så mycket man vill. Ja, men exakt. Här får man liksom bara... Det är ju grytor. Jag undrar varför står och håller du den här? Ja, jag kan ta den. Jag kan ta den. Och sen hade du det här fina brödet här också. Ja, lite marockanskt bröd. Chobz, som det heter på arabiska. Chobz. Chobz. Betyder härligt. Bröd på arabiska. Ja. Såklart. Såklart, yes. Och i Marocko när man äter sån här mat så äter man ju det med bröd. Det är liksom det som är gaffeln. Aha. Men jag har lagt fram gaffeln den här gången, det har varit schysst. Jag kommer runt här, jag når inte annars. Men du, är det här favoriträtter för dig, Marquise? Alltså en liten kyckling. Absolut. Speciellt kycklingtagin med inlagda citroner och gröna oliver. Det är något som du gör ofta där hemma. Är min absolut favoriträtt. Ja, faktiskt. Det hade gått så bra. Det var den rätten jag försökte laga när jag skulle... skärma min man, men då blev den äcklig. Och sen så, jag trodde att jag kunde det. Och så kunde jag inte laga det. Det blev jätteäckligt. Så vi käkade pizza istället. Men nu ska ni få se. Nu är jag en jävel på att laga kyckling. Den dejten, den gick ju ganska bra ändå. Ja. Ja. Han fick ju pizza. Med tanke på. Ja, precis. Ja, men och sen så fann ni ju varandra i alla fall. Så det var underbart. Det här var gaffeln. Yes. Så. Hugg in. Smaklig måltid. Det var gott. Okay. Tack snälla. Mm. Och vad varmt. Gott. Det var lite varmt, men det så ska det vara. Mm. Men jag kan inte prata, så det får du göra. Ja, men man är så glad att man kommer hit och smakar saker. Som, just det, så kan man ju göra. Ja. Det här var ju så himla gott. Varför gör man inte det här? Varför gör man inte så, exakt? Varför har man inte en markis i köket varje dag? Va? Men det är också mat som kräver tid på spisen, men det tar inte så mycket tid att faktiskt laga, för att efter att ha gjort den här kärnmålen i morse, sen har den ju liksom skött sig själv. Mm. Så prepptiden är och lagtiden är egentligen så här 15-10 minuter om man är snabb. Men är det det som är hemligheten bakom de här rätterna, skulle du säga? Tid och förberedelse? Ja, man förbereder sig. Ja. Och att man också, när man speciellt med grytor, att man vågar jobba med det som man har hemma. Att man inte kör fast. Man kollar på receptet så har man inte potatis. Det är helt okej att ersätta, med, som vi pratade om tidigare, med kålrot eller någon annan grönsak. Man behöver inte så här, stirra sig blint på att nej, men det ska ju vara... Har man kycklingfilé så behöver man inte springa och köpa en hel kyckling för att sticka den. Köp på det, men det är vad man föredrar. Men så ska man bygga upp lite bra kryddutbud också, så man inte behöver... Allt, har det att jobba med. Det har du helt rätt i. Allt sitter liksom i smaksättningen och också våga använda sånt. Till exempel i Marocko använder du väldigt mycket saffran i maten. Mm. Och att inte vara rädd för det. Och ha spiskummin, paprika, sånt där som vi kallar Mexikokryddan. Våga ha dem hemma, för att de funkar i Mellanöstern, i Nordafrikas kök. Så att det är liksom... Var modiga. Per, testa en sån här citron där. Den käkade jag förut. Men den? Ja. Men du, bara... Så fett. Så fett, ja. Vad tycker du? En speciell smak ju. Det var lite surt kanske, men... Det var ju bra. Visst? Men det var... Jag älskar det, jag älskar det. Men det smakar här inte så mycket Marquise. Citron. Tack snälla för att ni kom hit denna morgon. Köket.se ska vi pusha för också. Mm. Ja. Och nu